fan kan jag snicka förbi här? La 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 la. Men sen är ju Batchat en avslutare också liksom. Ja. De har fyra skott i... Ja. Good teamwork där, eller? Ja, typ. Men jag förstår inte vad våran T-62A gör här alltså. Det är såhär, vänta, du har typ en sjukt bra armor. Du har typ en heavy medium kostym. Du har den där jävla FV'n där uppe också, aset. I am sneaky picky. Nobody. Och en leopard tog mig i sidan också. Nobody can see me. Eller hur? Nobody can see me. I am on sneaky picky like. Ja, the what? Kolla vad la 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 la. Jävlar, de träffar mig därifrån. Helvete. Vad är, jag ser inte ens vad Jimmy är. Då ser du inte vad jag är. Kolla deras bas. Ja, det var nice. Jag faller tillbaka lite här för jag har 70 kvar i HP. Ja, vi behöver köra det här. Bara backa. Deras Death Star och framåt. La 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 la. Nej, det var inte... Nu får jag ju dock. Vore kul om vi åkte ovan vägen där. Hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Ja, vi kommer. Hjälp mig. Hjälp mig. Oh, mamma mia. Jag flyger över. Det är en IS-4 här i arslet nu också. Om vi bör hjälpa till med egentligen. Annars försvinner våra E-100 och så skit. Är det Leoparden du har problem med, eller? Japp. Det är Batchat! Aj. Jag hjälper till med IS-4 här nu först. Nej, jag är död. Batchaten på mig här. Batchaten åker där ner och upp igen, gissar. Yes.